eller så. Jaha. Jag tycker ju personligen, jag tycker jättemycket om den, va? Vad roligt att klippa kul. Ja, jag gillar den skarpt. Det är så roligt, för det är ju ett projekt som jag själv tycker kanske, jag ska inte säga minst om, men som jag inte värderar, jag lägger inget, jag personligen lägger inget så här jättestort värde i just det. Mm. Annat än att det har, fast det är faktiskt att vara väldigt orättvis mot min egen resa faktiskt, ska jag säga. Mm. För John Bauer, hela min, så här, jag läste fotografi på Bergs i Stockholm 2009. Yeah. 2010 påbörjade ett projekt på temat John Bauer. Mm. Och varför det? Jag vet inte riktigt. Jag kan inte förklara med något annat än jag tycker det är och var intressant att gestalta livets ljusaste punkter och mörkaste punkter och sen allt däremellan. Mm. Och sen är jag liksom en sagoberättande person by nature. Och när jag var ung så ville jag bli filmregissör. Mm. Sen är foto ett lite enklare sätt att berätta en visuell historia på. Film krävs det oftast, det är ljud och det är så mycket, precis, väldigt mycket arbete och man måste engagera så mycket folk ofta. I alla fall om man tänker sig att jobba med film på det sätt som jag har drömt om. Mm. Men så foto för mig blev ett lite snabbare genväg. Lite som att ta automatkörkort. Mm. Och att snabbare kunna liksom få utlopp för det som jag ser inom mig, så att säga. Mm. Men John Bauer blev en sagoversion av världen. Och liksom, det är liksom, du har den ljusaste, skiraste lilla prinsessa i den murrigaste, kargaste liksom, miljö. Och det blir liksom, och det handlar ju mycket om metaforer för hur livet är också. Yeah. Och egenskaper vi själva bär på, känslor och liksom hela spannet. Det ljusaste till det mörkaste. Så för mig är det liksom att, eller handlar det i projektet mycket om att materialisera karaktärer som metaforer för saker som vi bär med oss och hur vi betraktar vår miljö, i detta fall naturen först och främst. Ja, och det är det som det var det som jag skrev här också till mina minnesanteckningar, eller vad jag ska fråga dig om, och det är just det här att jag ser ju dig som en av de kreatörerna i Sverige då som just påminner betraktaren om naturen, alltså vår koppling till naturen på ett sätt som är i en berättande form, alltså inte som en saga, så att säga. Ja. Och inte det här liksom vanliga att man ser, ja, vi ska vara i naturen och det ska vara skogsbad och det ska vara, jag menar, det finns ju olika typer utav bemötare här. Hur ska man presentera människans interaktion med naturen? Men jag tycker att det du gör med ditt arbete, även med Carl von Linné, att påminna oss om att det här är liksom verkligen vår skandinaviska historia. Och det är ju det här mytiska som vi har i oss. Alltså. Jag tycker att jag kan känna det jättestarkt som kommer från, du är från norra Sverige då. Men jag kan känna igen det där själv som barn när jag gick runt bland mossar och tuver och in i bussen där. Att snart träffar jag på ett troll liksom. Alltså jag tror att vi svenskar, vi har det här. Ja. Mer eller mindre så har vi det, va? Och det gör ju också, det connectar ju oss tillbaka till det ursprungliga. Ja, vi glömmer så fort och vi behöver påminna oss hela tiden om det här, va? Ja, det är roligt att du säger det så, alltså, på det sättet du säger det. Jag hade en utställning på ett ganska, inte så stort galleri alls, men ett lite mindre galleri. Och då var det en herre som besökte utställningen. Jag var inte där på plats. Men han blev väldigt entusiastisk över... Just det var John Bauer-utställningen. Mm. Och han fick kontakt med mig via galleristen och berättade det. Att, när jag gick runt där så just påmindes jag om saker. Dels barndomsminnen.
som man hade helt glömt bort, kopplade då till naturen på något vis, jag minns inte exakt, men det var väl kopplat till platser där han växte upp. Och just hur han påmindes om naturens varande, men också vad det hade gjort med honom i sin uppväxt, men också fortsätter göra liksom, i hans relation till sin omgivning. Så det var intressant att höra hans hur någonting man har gjort plötsligt får andra människor att börja tänka och känna saker som man själv kanske inte hade liksom, tänkt på när man liksom, var inne i arbetet, så att säga. Och det är också en intressant aspekt av det som både du och jag gör, att det vi gör är ju också mycket till för att det ska upplevas. Sen finns det ju starka drivkrafter. Vi skulle ju, även om vi inte vet att det väntar någon stor utställning någonstans, så har vi ju en passion för det vi gör oavsett. Och ett behov av att liksom, både i liksom, hjärna, själ, så att säga, våra händer. Ja, men det är ju en urkraft i människan, naturen. Ja, alltså, det är klockrent alltså. Ja. Jag menar, de här som du, jag menar, delade John Bauers liv och hans konstnärskap. Jag menar, det är ju, han ville ju beskriva det här, va? Hur vi kan spegla oss i naturen, precis som du sa. Att det finns ju vårt undermedvetna, den här som du säger, lilla prinsessan som sitter där, att det är olika, det kan vara känslor, det kan vara situationer, du kan ju så att säga spegla dig i de här berättelserna också. Och jag menar, det är ju det också naturen är, för att ju mer crazy vår värld blir, vilket den är fullständigt crazy just nu, så kan ju bara det här vara, det finns ju ingenting som är mer läkande för människan. Nej, verkligen. Det är så jag... Och det är som samma sak som med Carl von Linné. Han är ju i Sverige, det är ju klart underskattat, för att man blandar in massa andra konstiga grejer in i hans arbete. Men han har ju, han var ju den som gick ut i naturen och botaniserade och förstod vad växterna satte namn på dem. Och han var ju uppe i lappmarken. Jag fick ju veta av min moster att han bodde i våran präst, alltså min släkts prästgård. Just det. Det fick jag bekräftat här i sommar. Min mammas släkten Sundelin då. Prästen Sundelin i Arjeplog prästgård. Jag tror att det var Arjeplog prästgård. De var där en period. Och då var Carl von Linné inneboende där. Vad roligt. Med sitt entourage. Han hade väl några stycken med sig, vad jag förstår. Så fick de bo hos prästen då. Så var de uppe i fjällvärlden och samlade in örter och växter. Tycker du, bara se de bilderna framför sig. Ja, häftigt, verkligen. History in the making lite grann. Eftersom det har ju så väl dokumenterat hans resor. Sådär. Så det finns ju så mycket att ta del av även för oss idag. Det är det som gör att det blir så magiskt. Precis. Att det finns sånt eftermäle. Att han är... Men, I Paris är ju Linné väldigt närvarande. Alltså, du går på Jardin des Plantes, så finns han där på utställningen. Sen har de ju till och med en Linnégata i Paris. Som går upp till Jardin des Plantes. Så att han har en egen gata efterkallad hans namn. Så att, det har han även i Holland, vet jag. Eller om det är ett torg där som är... Jo, nej, men han har verkligen gjort... fått genomslag såklart, absolut, och räknas väl som en av mest kända historiskt, alltså han är en historisk figur, men han räknas som en av mest kända svenskarna i världen och i historien. Men för mig så, alltså det här med John Bauer var ju det första jag gjorde för eget experiments skull. Det var så lustigt, för jag, härom månaden är det väl nu, så gick jag en promenad runt en sjö. Där jag också
när jag kom på att jag ville jobba med, på temat John Bauer, gick runt den här sjön då. Och då pratade alltså 2010. Mm. Och det var en vår dag och jag kliver in, eller så här, jag går på en stig, anlagd stig runt sjön. Och sen så får jag för mig att men här ska jag gå in i skogen. Och så gör jag det också. Så jag liksom kliver ur stigen och går in som genom en port nästan. Alltså genom, och då slogs jag av en väldigt stark känsla att nu går jag in i någonting där det inte finns någon återvändo. Och från och med nu när jag äntrar den här porten som jag liksom kände i hela mig. Yeah. Inte bara visuellt för att jag gick igenom några träd, stammar så. Mm. Men då kände jag att nu börjar någonting. Och där så hittade jag den plats som jag sen fotograferade en alvlik gestalt tillsammans med svanar. Och den plåtningen och resultatet av den plåtningen blev så pass bra att jag kände att kan jag få ihop det här med hyfsat enkla medel? Mm. Det är en hel del jobb förstås, men alltså jag kan få till det hyfsat enkelt. Då är det helt fantastiskt. Då är det bara det här jag ska fortsätta göra.